Ja, du har börjat nytt fotbollsår. Hur har du för tankar kring det? Jag ser fram emot det. Det ska bli roligt. Och jag ska försöka göra så bra som möjligt för att det ska bli lika bra som senast året. Jan, du spelar ett klubblag som ju mer eller mindre liksom faller ihop med tanke på spelare som bara försvinner. Vad känner man för det egentligen? Man tänker inte så mycket på det. Det är ändå inget man själv kan påverka, utan det är Danne och deras jobb att hämta in nya spelare. Det är fotboll. Folk försvinner och folk kommer. Så det, är du överraskad? Nej, det är jag inte faktiskt. För vi har ändå spelat i Champions League och då kommer det folk som kollar liksom och blir intresserade. Och alla undrar förstås, när är det dags för dig att dra? Ja. Har det varit nära? Nej, inte vad jag vet. Som sagt, det sköter ju min agent. Och som det är nu så spelar jag i Malmö. Eller just nu är jag i landslaget och fokuserar på det. Men det är så det ser ut. Vad känner du för att åka till ett sånt här januariläge? Man ser fram emot det. Det är kul att slippa vara hemma i kylan och så. Utan få visa upp sig här för Erik. Och det är viktigt att... Ja, för framtiden att göra bra här liksom. Nu har du ju redan varit med lite grann. Du är nästan rutinerad i det här sammanhanget. När det gäller landslaget. Vad tror du annars man har för möjligheter att liksom ta en plats i det så att säga, riktiga landslaget utifrån den här gruppen? Jag tror man har alla möjligheter. Men sen gäller det att man ska ha lite tur och du ska prestera bra här också. Sen är det många bra spelare i riktiga A-landslaget liksom. Men många här är unga och har framtiden för sig, så en dag kommer de kunna spela i A-landslaget, absolut. Vad blir viktigast för dig här? Det viktigaste för mig är att visa mig från min bästa sida och bara köra på som vanligt, tror jag. Har du tränat någonting i jul eller har du bara käkat godsaker? Nej, det har blivit mycket träning faktiskt, så man är i form.